Gärna medalj, men först en rejäl affärstidning. Affärers första nummer kom i februari 2004. I fjol trotsade vi lågkonjunkturen och startade en affärssajt. I år ökar vi utgivningen till 8 nummer. Affärer och affärer.cc har faktiskt stått som förebild för liknande satsningar på andra svenska tidningsföretag. Hej, vi jobbar med möten och relationer. För oss här på Brink så är det naturligt att läsa Affärer. Jag läser alltid senaste nytt på affärer.cc. Hej, jag heter Pernilla Hållén. Hej, mitt namn är Louise Jutterström. Hej, jag heter Mikaela Bengtsson, jag är 25 år. Jag heter Kalle Norberg, jag är koncernchef. Hej, jag heter Ann-Katrin Dunker. Det är ju relaterat till den här jävla girigheten som har gjort att det är som det är. Det roliga med mitt jobb är att träffa människor som brinner, som har en idé som de förverkligar. Vad skönt, en tidning utan massa hockey i. Affärer levererar också. Jag öppnar snart. Jag ska bara läsa klart först. Vad roligt att läsa om alla nystartade företag. Representation och mingel sätter färg på tillvaron. Jag gillar vimmelbilder och på affärer.cc finns det bra bilder på unga företagare. Gör som jag, annonsera i Affärer. Vi hjälper dig att nå dina kunder. Snabbt och läsvärdet ökar genom att det är många positiva exempel och goda nyheter. Det gör också att annonsvärdet ökar. Därför använder vi den här varje upplaga med att annonsera i. Affärer. Värgang. Hej. För oss är det naturligt. Nej, nu ska jag inte alls vara här. Alla? Ja, men okej då. Ja, det gäller att komma ihåg vad jag sa också. Var jag inte för elak där? Nej, nu kan jag ju inte. Jag kan inte ta på första, eller? Ja. Vad ska den visas någonstans förresten, ska man fråga. Innan man börjar spela in, eller hur?